En idrott för dig som tycker om något utmanande och fartfyllt. Vi pratar om text. Para-ishockey. Alla på isen sitter på kälkar med klubbor i varsin hand. Para-ishockey är en paralympisk idrott för dig med rörelsenedsättning. Filip, kommer den? Det finns även stående para-ishockey för dig med intellektuell funktionsnedsättning. Text, utrustning. För att spela så sitter man i en kälke som har två skridskoskenor. I varje hand håller spelarna i en kort klubba som är försedd med dubbar. Det är med hjälp av dubbarna som spelarna tar sig fram på isen. Text, regler. En match spelas i tre perioder som är 15 minuter långa. Det lag som gör flest mål vinner matchen. Pucken i mål. Para-ishockey ger dig möjligheten att uppleva äkta lagkänsla samtidigt som du utmanar dig själv. Bra jobbat, Filip. En grym målare. Bra. En film från Parami av Parasport Sverige.